Men när jag hade gått 100 meter så kom det för mig igen detta här, att vad är detta? Jag hör inget, jag ser, det var ljust så jag skulle hitta en knappnål på marken där. Men inte ett ljud. Och tänkte jag, det måste vara någon slags hallucination. Jag är ju helt nykter i sin barnsbörd, dricker inte en öl ens en gång, röker inte. Så jag kan inte skylla på någonting i den vägen. Man tänkte, jag går ner, det är en liten bit, Skälderbäckens vatten är bara något 100-tal meter. Så tänkte jag, går ner och doppar fötterna. Så måste jag väl veta om jag är vaken. Och det gjorde jag. Och nu märkte jag att jag var vaken från den 18 maj. Då är sannolikt vattnet tillräckligt kallt. Men så gick jag upp där ett fort vid sidan om vägen där och stålkupol, tänkte jag gå upp och sätta mig där och ta på mina skor och strumpor. Och då började lysa skogen framför mig. Jag kunde dö ett par hundra meter innan den här gläntan. Och då trodde jag än en gång att nu är det månen som går upp. Men så såg jag, det var inte månen alls, utan det var den här farkosten som sakta, sakta med ett orange-rött sken under till. Det hördes ungefär som en jättestor dammsugare, men ingenting annat. Upp kanske 200-300 meter så stannade den. Pendlar lite i sidled och så skevar den och så skiftar ljuset över till violett och så kommer accelerationen. Det var precis som man flyttar en solkatt. Det var en otrolig hastighet med en gång. Jag såg ett litet ögonblick som en stjärna liknade den och sen försvann den. Försiktiga, de prover på allting och skydda er. Men av området. Ja, så det Gösta berättar, det är ju att han fick följa med den här farkosten sen i en dröm då sen på natten. Han blev som ombordtagen skulle vi säga med dagens vokabulär.